Välkommen till Hårzonen i Varberg. I en varm och välkomnande miljö erbjuder vi klippning och hårvård för hela familjen. Du kan också välja bland ett rikt utbud av kvalitetsprodukter för hårvård och styling. Våra kunniga och erfarna frisörer hjälper dig att få precis det utseende du vill ha. Vare sig du vill ha klassiskt och snyggt eller spännande och trendsäkert. Vårt viktigaste mål är att du ska känna dig trygg och bekväm så att vi tillsammans kan skapa en helhet som du trivs med. Boka tid för din nästa klippning redan idag. Välkommen in till Hårzonen.